Nu varnas för drastiska förändringar vid den så kallade domedagsglaciären, Thwaites glaciär i Antarktis, som täcker en yta lika stor som Storbritannien. Forskare hävdar att den smälter och kan komma att spricka som en vindruta. Om det händer kan det resultera i en drastisk höjning av havsnivåerna världen över. Glaciären dumpar redan nu 50 miljarder ton is ner i havet varje år.